sitter här med Tony Irving som just nu är aktuell med en självbiografi, sin bok, och har också galapremiär på torsdag på en föreställning, Wild Thing. Välkommen hit. Tack. Men du, jag tänkte vi börjar med boken, yeah, som där vi får följa dig i din uppväxt. Yeah. Vi får följa dig från en ganska vilsen och olycklig pojke, yeah, till den du är idag. Det är en lång resa. Det är en lång resa, och vi pratade just om det också, att du känner dig mycket lugn och trygg idag, men det har varit en lång resa. Grejen är att alla som kommer upp i 50-årsåldern har bagage. Mm. Och för några år sedan så började jag ta tag i den. Och det fascinerade mig att hur många små detaljer från när jag var barn fortfarande påverkade allt jag gjorde idag. Mm. Men en röd tråd som fanns hela tiden var min förhållande till min farsa. Mm. Så det var för mig att börja ta tag i saker var att börja med min förhållande både med min farsa och min förhållande till min barndom. Vad var det som var vändpunkten där? Det var ungefär 7 år sedan, var som du... Ja, jag blev i en situation där jag blev hemlös. Och det är lite svårt att prata om för det var under Let's Dance-perioden. Men jag blev blåst för min pengar. Och satt i en situation där jag bodde hos en väninna på hennes soffa. Och i den perioden så hade jag förlorat min dansskola. Och visste inte vad jag skulle göra. Och min farsa gav mig råd att det är dags för dig att börja rensa upp med förfluten innan du kan gå framåt. Så jag började titta bakåt för att komma och ha viljan att ta mig framåt. Mm. Det var så det började. Så din pappa var ett stöd där i den krisen? Min farsa har i senare året nu blivit både min mentor och min bästa vän. Bosom buddy igen, precis som när jag var ung. Men i mitt i med min läkning så tappade vi kontakt med varandra för det var någonting som han kunde aldrig acceptera. Men det som blev roligt för mig att upptäcka och har hjälpt mig mycket i min förhållande med andra personer är att förstå att vi väldigt ofta säger att jag är på en resa. Men vi tänker väldigt sällan på att den personen bredvid oss är också på sin egen resa. Och i deras resa så de förändras lika mycket som vi vill förändras. Och då var det lätt för oss att mötas upp igen på andra sidan eller halvvägs på våra resa och upptäcka att hans syn på mig som sonen och med min läggning hade förändrats totalt. Hur såg det ut när du växte upp, relationen till pappa, och när du kände att du ville dansa och du kände att du hade... Min far var när jag var ung en väldigt konservativ engelsman. Han var väldigt mycket att man ska göra idrott, man ska spela fotboll. Man ska följa det som kyrkan bestämde att man ska följa. Så väldigt mycket saker som jag vill göra oacceptabelt. Och han satt stopp för att jag ska dansa. Och bestämde sig att det var bra för mig att gå och göra karate, spela cricket, gå för fotbolllektioner, spela lite rugby. Men jag passade aldrig in. Och så mycket som jag kämpade för att göra honom nöjd. Mm. Så upptäckte jag att jag blev bara mer och mer ledsen. Och jag fått en väldigt bra uppfostran av min förälder, så det är inte det som jag vill säga. De värderingar de gav mig och min vilja till att jobba, den lärde jag hemifrån. Men just den syn på homosexualitet var att det var en sjukdom. Och den präglades rakt igenom både min familjes syn och kyrkan, så såklart min familj har fått sin syn från kyrkan. Hur såg den kampen ut inom dig? Det här att försöka vara någon du inte var? För mig i senare i livet så blev det som en sjukdom. Det blev en sjukdom. Jag var väldigt mentalt störd av det hela. Och det tog sin form i en straff jag gjorde mot min kropp. Jag bestraffade mig själv genom konstant bantning. Jag bestraffade mig själv genom utseendefixering med botox och fettsugning och fixa näsan. Och i just den stunden jag förstod inte... Den missnöje jag hade med mig själv hade sina rötter i min missnöje med min egen läggning, som i sin tur hade sin med min barndom att göra. Och under min uppväxt så började jag skapa fasader. Så det var väldigt lätt för mig att upptäcka att okay, min farsa vill ha att jag ska vara på det här sättet. Så skapar jag den fasad som jag ska visa upp för honom. Mm. Och kyrkan vill ha det här, så jag skapar fasaden som gör att jag passar in i kyrkan. Men bakom fasaden så levde jag i min egen lilla värld och gör konstant utåt. Så att jag passade in överallt.
Tillät det att må dåligt och bryta ihop under den här tiden? Eller? Nej, för det var inte acceptabelt. Det var hemma hos oss, min farsa hade en liten lek som han kallade på morgonen. För han höll en hand bakom huvudet och en hand framför ögonen. Och då skulle han börja dagen med, ser du den hand, klipp bakom huvudet. Det är vad du får om du inte gör som jag säger. Oh. Och det var för honom var det som han växte upp med. Och det är det som jag har fått förstå nu. De saker som jag höll honom ansvarig för saker som han hade lärt från sin farsa, som i sin tur han hade lärt sig från sin farsa. Och min far har som tur är gått på sin egen resa och lärt sig andra saker nu som gör att vi kan ha en väldigt positivt och bra förhållande som två vuxna. Mm. Och en grej för mig att titta på hela tiden är att min far var bara 19 när jag föddes och min mor var knappt 17. Mm. Så jag har föräldrar som är i min ålder nu. Vi är på samma generation men bara varsin sida av det. Men som barn, mina föräldrar, tror jag hade hellre varit ute och festa lite grann med sina polare än stäga hem på fredag och lördag kväll. Så det är den som jag har fått rädda upp och prata väldigt mycket om idag. Mm. Hur mycket har ni pratat om och försonats runt det här? Den här uppväxten? Den uppväxten, vi har haft väldigt långa och svåra diskussioner över det. Men för mig var det väldigt viktigt att försöka i början att försöka hålla dem ansvarig. Så det var nästan hela tiden att jag satt och sa, det är ditt fel. Saker går fel i mitt liv, då är det min fars fel. Det är min mors fel. Det är ni som har skapat det här problemet för mig. Tills jag började inse att jag har en del av ansvar. Det är mitt liv. Självklart mina föräldrar, min skola, min religion kan programmera mig som barn till att ha en viss syn på saker och ting. Men då är det upp till mig som vuxen att ta ansvar för mig själv. Mm. Och om jag ifrågasätter den programmering jag har fått, då är det upp till mig att ändra det. Mm. Och när saker går fel så måste jag ta ansvar för detta. Och det var en av de saker som min far förmedlade till mig för några år sedan. Mm. Att det är dags för dig att inse att när någonting händer dig, det är inte någon annans fel. Du har haft en agerande och ett val i den problem som uppstår. Mm. Och när jag började gå tillbaka i mitt liv och säger om det här var mitt ansvar i det här problemet, det här var också mitt ansvar i det problemet, då var det enkelt för mig att låta det gå. Och det var också enkelt för mig att börja förlåta personen. Mm. Och sen var det största problemet var att inse att jag höll personer ansvarig för saker som egentligen de var inte ett dugg ansvarig för de problem som hände till mig som vuxen. Mm. Och en av dem var min far. Ja, en väldigt klok far så här ändå. Ja, han har blivit väldigt klok. Ja. Det gick ju så långt också att du gifte dig vid två tillfällen med kvinnor. Ja. För att förneka liksom. Första gången jag gifte mig var utifrån det här att jag insåg att jag hade en sjukdom och den sjukdomen var homosexualitet. I den perioden vi var programmerade matet med att det är en psykisk sjukdom och för mig var jag tillsagd, hittar du den rätta kvinnan så kommer det att gå över. Så jag såg att gifta mig som att gå, om det är lite konstigt att säga det på det här sättet, men det är som att gå på apoteket och köpa en Alvedon mot en huvudvärk. Mm. Jag verkligen tänkte, gifter jag mig så blir jag normal. Mm. Och jag kämpade med att vara gift i min första äktenskap och till slut gick det inte. Och sen senare så gifte jag mig om igen. Efter jag hade kommit ut ur garderoben så gick jag tillbaka. Och jag gick tillbaka för att jag klarade inte av att leva som en homosexuell man. Det var för mycket för mig med den inre konflikten. Mm. Men efter min andra äktenskap då var jag tvungen att erkänna för mig själv att det här går inte att bota. Det här är ingen sjukdom. Nej. Jag är normal. Mm. Bara att min normal är inte detsamma som någon annans normal. Och sen började jag upptäcka en hel ny värld runt omkring mig. Fantastiskt. Och du gifte dig i augusti? Jag gifte mig i augusti till en fantastisk man. Ja, Alexander. Ja. Ja, fantastisk bild. Och din far har träffat honom? Ja.
Hur var det mötet? Det var faktiskt lite roligt, för första gången vi åkte hem till mina föräldrar. Mm. Jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Och sen min far tog honom in i köket, de satt ner och hade en öl. Mm. Och jag gick och hade kopp te med min mor i vardagsrummet. Så det blev väldigt snabbt en bra förlängd familj, kan man säga. Jag känner sån lycka över hur du berättar hur du och din far har mötts. I det här. Både för din far och för din skull så känns det ju fantastiskt vackert. Det måste ju vara en otrolig känsla för dig. Det är en trygghet. Ja. För mig, han i min uppväxt, jag menar, jag var i scout och han var scoutledare. Mm. Så vi hade så mycket gemensamt trots våra olikheter och konflikter. Och att ha den tillbaka nu, den ger så mycket i mitt liv. Det berikar mig väldigt mycket. Och han har erfarenheter som jag har inte. Mm. Så jag kan ringa honom och prata med honom om detta. Men det roliga är också, han gör samma sak till mig. Mm. Så det har blivit en balans mellan oss nu. Och det tycker jag är väldigt spännande. Ja, jag är jätteglad för din skull. På torsdag är det premiär för Wild Thing, en burlesk föreställning. Ja! Kommer pappa och tittar? De kommer i november. De kommer i november? Ja, de kommer i november. Han kommer inte till premiären. Ja, nej. Ja. Då kommer han att få se dig naken på scenen. Ja, det här... Bara det gör att man måste ju dit och titta, Tony. Ja. Det är en fantastisk föreställning och det är en rejäl utmaning. Det är någonting som för 20 år sedan jag hade aldrig funderat på att göra. Vad du har växt och utvecklats bara de här senaste åren med dig själv. Du måste ju vara stolt över det. Jag är glad. Ja. Så jag tror stolt är någonting som jag kanske blir senare. Ja. Just nu jag är glad och lycklig i livet. Ja, jag är glad. Jag känner mig faktiskt, jag känner mig som en tonåring igen. Ja. Allt börjar hända, allt är framför mig. Ja. Det som har varit har varit.